Och slutligen då så ska jag bestämma lutningen för den linjen som går genom de här två punkterna. Och sambandet för lutningen kan jag skriva på det här sättet. Så då ska vi bara välja en färg som jag inte har haft. Vad ska vi ta? Vi tar den där färgen. Den där tror jag blir bättre. Så, vi sätter då K lika med kvoten av y2 minus y1 x2 minus x1. Och så bestämmer vi vilken som är punkt 1 och punkt 2. Vi kan ju sätta att det där är punkt 1 och det där är punkt 2. Spelar ingen roll. Ni kommer att få samma svar oberoende vilken ni sätter som 1 och 2. Och som ni har sett här så har jag där valde jag den här första punkten som punkt 2. Här har jag satt den som punkt 1. Här har jag satt den som punkt 2. Och här har jag satt den som punkt 1. Jag kan växla hur jag vill så länge jag håller koll på vilken som är min punkt 1 och vilken som är min punkt 2. För jag kan inte blanda här för då blir det jättekonstigt. Så jag bestämmer mig för att hitta då y-värdet i punkten 2. Så ser jag vilken är punkten 2. Och det är den här. Så y-värdet i den punkten är minus 4. Så minus 4 minus y-värdet i punkten 1. Och y-värdet i punkten 1 är minus 1. Så blir minus minus 1. Sådär. Och x-värdet i punkten 2. Punkten 2. X-värdet är en 2. Minus. Och så sen x-värdet i punkten 1 som är minus 4. Så det blir minus minus 4 lika med. Sådär. Och så sen ska vi rita likhet. Eller likhetstecken och ett bråkstreck. Så jag får minus 4 minus minus 1. Det är samma som minus 4 plus 1. 2 här då. Minus minus 4. Det är samma som plus 4. Så minus 4 plus 1. Det är minus 3. 2 plus 4, det är 6. 3 dividerat med 6, det är lika med 0,5. Så jag har ett minustecken där, så det blir minus 0,5. Så svar, k-värdet är lika med minus 0,5. Eller om jag vill skriva 3 stycken sjättedelar i förenklad form, men i bråkform, så skriver jag k, jag skriver alternativ då. Så skriver jag k lika med minus en halv.